Trots att reglerna i sig har varit ganska stabila sedan 1600-talet och framåt. Man har använt komma och punkt, frågetecken på samma sätt ungefär. Så vet vi genom undersökningar att svenskar har upplevt det här som otroligt svårt och tekniskt och ganska obegripligt genom århundradena. Välkommen till Språktidningens podd. Vad är Språkrådets nya regelsamling Snabba skrivregler för något? Vem behöver dem? Och varför? I det här avsnittet av Språktidningens podd så ska vi prata om Snabba skrivregler. En ny regelsamling från Språkrådet som finns både i bokform och i digital form. Och den senare den går också att ladda ner utan kostnad. Jag heter Anders Svensson och är chefredaktör för Språktidningen och jag är också ansvarig utgivare för den här podden. Dagens gäst är Ola Karlsson. Välkommen. Tackar, tackar. Ola, du är språkvårdare här på Språkrådet och så har du också varit redaktör för Snabba skrivregler. Vad är det här för bok egentligen? Det är enkelt uttryckt en light version i kortformat av den mycket tjockare boken Svenska skrivregler. Som är då specialanpassad för skolan inte minst, men också tänkt då för lite bredare målgrupper. SFI, utlandssvenskar som studerar svenska, det finns tiotusentals sådana. Skrivsvaga Högskolestudent som kommer till skrivverkstäder på högskolorna. En annan målgrupp. Och sen alla de svenskar som vill ha det ganska svårsmälta innehållet i svenska skrivregler i snabbt kortformat bara. Snabbt kunna slå upp vad som gäller i, i svenskan när det gäller just skrivregels tekniska frågor. Då. Varför behövs en sån här bok? Du jämförde lite med svenska skrivregler. Varför behövs snabba skrivregler? Inte minst för skolan för att eh, det är ett svårt innehåll, det vet vi sedan gammalt att det här med skrivregler, trots att reglerna i sig har varit ganska stabila sedan 1600-talet och framåt. Man har använt komma, punkt, frågetecken på samma sätt ungefär. Så vet vi genom undersökningar att Svenskar har upplevt det här som otroligt svårt och tekniskt och ganska obegripligt genom århundradena. Så att vi såg att det fanns ett behov att göra någonting som var kortare, mer lättsmält och framförallt kanske mer begripligt. Den har ju undertiteln i skolan och på jobbet. Varför är det här som det finns ett behov av just snabba skrivregler? Ja, i skolan så saknas det egentligen den här typen av språkresurs sen tidigare. Det fanns en föregångare till den här på 70-talet som också var en, en kort version kan man säga av svenska skrivregler. Men den har varit slutsåld i decennier. Och eh, vi gjorde en marknadsundersökning och såg att det fanns en lucka här. Och pratade med hundratals svensklärare, gjorde enkätundersökningar och intervjuer. Och så, så såg vi att de använde mest egna stensiler Eller så hänvisar de till stavnings och grammatikkontrollen i, i Microsoft Word och i Google skrivverktyg. Vilket är inte så lyckat. Det är ju verktyg som ger väldigt dåligt stöd också för just skrivregler. Så att man, man saknade egentligen vettiga språkresurser på det här området. I förordet så står det så här att skrivråden i den här kortversionen är sådana råd som både språkvården och språkanvändarna är överens om att följa i standardsvenskan. Det här med att vi är överens, vad menas med det? Det kan man ju diskutera förstås, hur överens vi är. Men vi har ju ett väldigt komplext språksamhälle med väldigt många texttyper och genrer. En del är talspråksnära. Och det finns ju en enorm språklig variation. Och vi måste hitta någon slags gemensam normplattform att stå på. För annars blir det för svårt både för skribenter och för läsare att tolka texter om, om vi skriver på jättemånga olika Sätt. Så vi har väl valt från Språkrådets sida att eh, avgränsa våra rekommendationer till det vi kallar för standardskrift, svenska då som skoltexter, myndighetstexter, medietexter och så vidare. Det kan man också diskutera hur mycket det är en standard där. Det finns ju rätt mycket variation inom de där genrerna också. Men att vi behöver gemensamma normer i någon mening för annars blir det för svårt. Och då får man ändå försöka skrapa ihop det som man uppfattar som en standardnorm och, och försöka hålla sig till det. Men så måste man ju samtidigt vara öppen för att språket förändras hela tiden och att man behöver justera den här normen. Om man skriver någonting där man vill att den här texten ska uppfattas ganska neutralt, som om man skriver en, en uppsats i skolan eller en, kanske en jobbansökan eller någon form av rapport i jobbet. Eller något slags föreningsprotokoll om man nu sitter med i en förening någonstans. Är det den typen av situationer som det kan vara klokt eller som man kan luta sig mot den här? Den här typen av normer, den här typen av konventioner alltså? Ja, exakt. Jag hade inte kunnat formulera det bättre själv. Så oerhört smickrande. Och för att och, och gräva vidare lite i det här vad som är då så att säga standardsvenska. För man, du var ju inne på det här själv att vi skriver ju nu för tiden i så oerhört många genrer. Och man, det är ju många som när man skriver sms eller om man skriver ett mail eller i någon form av chatt. Eller sådär. så det är det ju många som till exempel, ja, man använder till exempel inte stor bokstav när man inleder en mening, man kanske inte avslutar en mening med punkt eller något annat skiljetecken. Men det är så att säga, ligger det då lite utanför den här standardsvenskan, det blir så att säga inget brott mot den här överenskommelsen för vi befinner oss i en annan genre. Ja, exakt. Så är det ju. Och det trycker vi på ganska tydligt här också på flera ställen i den här boken. Att det här, råden gäller den här typen av texter men självklart kan man skriva på en massa andra sätt. Och inte minst i andra genrer och i privata sammanhang. Och det är inte alls fel. Så vi försöker förmedla något slags språkdemokratiskt budskap här och där. Så, och att Ja, det finns en enorm variation och vi trycker också på i, i lärarhandledningen att förmedla det här till eleverna att man kan skriva på jättemånga sätt. och det är helt okej okay, det är med, utan här är en avgränsning just att det här är, råden gäller de här, den här typen av texter. Så att om man tänker sig en skolsituation, om just eleverna ska säg, lära sig att skriva en uppsats eller en rapport, då kan man komma med den här. Men om uppgiften däremot skriv personligt färgad lyrik, då är det kanske inte just snabba skrivregler man ska bläddra i hela tiden. Nej, exakt. Då här gäller sakprosa också och inte skönlitterärt skrivande. Så Språkrådet ger ju då också ut en regelsamling som heter Svenska skrivregler. Den kom ju första gången redan på 40-talet. Så den är ju verkligen en veteran i sammanhanget. Hur förhåller sig snabba skrivregler till, till den? Jo, men det är ju ett mycket smalare urval när man ser till innehållet. Alla de här väldigt skrivtekniska frågorna om hur man translittererar från ukrainska till svenska eller hur man alfabetiserar register. Den typen av Väldigt skrivtekniska frågor finns ju inte med i snabba skrivregler. Så det är ett smalare urval. Och ett urval som vi enligt de här undersökningarna vi har gjort. Då är relevanta för elevernas texter. Vi tar ju bara med sånt som är verkligen relevant i elevernas eget skrivande. Och tar upp den typen av skrivfrågor som de själva behöver producera i sina texter. Så. Sen finns det ju hela tiden hänvisningar till svenska skrivregler som fördjupning för många, många avsnitt här. Och också andra typer av fördjupningslitteratur. Är det alltid samma råd som ges? Är råden enhetliga eller finns det några rekommendationer som är nya eller lite annorlunda i snabba skrivregler om vi jämför med svenska skrivregler? Det är i princip exakt samma rekommendationer. Sen finns det kanske några detaljfrågor där vi har gjort lite nya undersökningar också kommunicerat med experter på vissa frågor, lite grammatikexperter, där jag har diskuterat kommatering och hur vi presenterar sånt där som huvudsats och bisats. Så där har det blivit justeringar, får man nog ändå säga, gentemot svenska skrivregler. Så när man sitter och bläddrar i snabba skrivregler så ser man ju förstås att det är den uppenbara reaktionen när man lägger de här två böckerna bredvid varandra. Snabba skrivregler, förstås, inte alls lika tjock. Så att den tar inte upp lika mycket och av det som den tar upp så är det ju ofta lite mer kortfattat, lite mer koncentrerat medan svenska skrivregler ja, är mer utförlig. Man går in på flera olika skrivsituationer i detalj och så vidare. Kan man säga att det som finns i snabba skrivregler är det som något slags golv som så att säga alla någorlunda goda skribenter borde kunna stå på? Är det en slags miniminivå för vad man borde behärska? Mm, jag... Tycker nog att den tar upp lite fler saker än bara golvnivån. Men i princip ja. Som jag sa att den ska innehålla regler som är relevanta för eleverna. Det de producerar. Men i viss mån också enligt synpunkter från lärare, regler som de behöver kunna för sitt vuxenskrivande även om de inte använder dem fullt ut idag så mycket. Ja, men här hittar vi rekommendationer till exempel för användning av skiljetecken, för användning av stor och liten bokstav, för hur man förkortar och så vidare. Hur har du gjort urvalet, vad som ska tas med här? Det bygger väldigt mycket på på de här lärarundersökningarna. Alltså enkätundersökningar, intervjuundersökningar. Där de har fått ge synpunkter på vad som ska finnas med. Och också viss granskning då av elevtexter. För att se vad är faktiskt relevant. Men sen är det ju också en egen bedömning om det här. Vad behöver man kunna också som vuxen skribent? Så är det. Men sen har jag i vart fall inte alltid kanske varit helt överens med, med lärarna. De har ofta önskat mer av språkriktighetsfrågor egentligen. Alltså det, dem, dem och eftersom, att eller eftersom. Och att särskrivningar och så, det förekommer lite grann i, i boken. Men det är mer traditionella språkriktighetsfrågor som lärarna har velat se. Och det har ju inte riktigt varit syftet här. Men vi laborerade ganska länge med att Ta ett kort avsnitt med just riktighetsfrågor med liksom korta besked hur det ska vara. Det kanske kan komma i en senare upplaga. Men du valde ändå inte ta med den delen. Varför då? Nej, för jag tycker inte det hör riktigt till det här skrivtekniska och det finns andra källor att gå till i så fall. Och det finns ju mycket annat när det gäller hur man producerar texter inom vissa genrer och så, där eleven har tillgång till bra läromedel som det är idag. Det var just på det här området med det här, de här skrivtekniska frågorna där det fanns en, en lucka så, som behövde fyllas. I en bemärkelse hade det ju förstås, tänker jag, varit smidigt och allting i en och samma bok. Men jag tänker att den här typen av, om man säger eftersom, eftersom att, till exempel, som du tog upp, ni har ju också er frågelåda och där är ju texterna, skulle jag säga, ganska lätt tillgängliga. Så att om man kan, mycket av de, många av de här frågorna kan man ju få besked om där, till exempel. Ja, det är exakt. Så det finns ju mycket hänvisningar också till frågelådan, till svenska.se med SAOL och Svensk ordbok och så, och är ett helt kapitel just om hur man använder sådana språkresurser. Alltså hur man gör egna språkundersökningar till exempel. Så det har varit ett viktigt tillägg. Som sagt, undertiteln är ju i skolan och på jobbet. Och du har samarbetat med lärare när du har utarbetat den här boken helt enkelt. Så den är ju ganska mycket riktad till just elever och lärare. Är det här er vanliga publik? Är det de som i regel konsumerar rekommendationer från språkrådet även i andra sammanhang? Nej, det är är det ju verkligen inte. Så att det har ju varit viktigt att försöka nå ut till den här målgruppen mer. Också till svensklärare förstås. Det är ju både eleverna och lärarna som är målgruppen här. Alltså det har varit ett, ett um, prioriterat projekt på det sättet att, att, att vi som myndighet har sett att barn och unga är en, en målgrupp som vi måste arbeta mer mot. Så vilka är de typiska personerna eller liksom yrkesgrupperna, skribenterna som hör av sig till er med frågor om ja, hur ska jag göra här i den här skrivsituationen. Ja, men det är ju språkarbetare och skrivande människor, ofta myndighetspersoner, ofta kvinnor som skriver mycket text eller språkvårdare på andra myndigheter, språkkonsult, kommunikatörer, journalister. Det är den målgruppen som är den målgrupp som framförallt hör av sig till oss i vår rådgivning. Och vi har ju märkt ofta att vi inte riktigt når fram till andra målgrupper. Och det gäller till exempel högskolestudenter och så också som i väldigt liten utsträckning använder svenska skrivregler eller frågelådan, vår svartjänst. Utan de också använder också, visar det sig i undersökningar, just stavningsgrammatikkontroller. Och de googlar på saker och då kanske de i och för sig kommer fram till frågelådan ändå när de googlar. Men vi behöver nå ut bredare tycker jag till, till fler grupper. Så det, det är väl också ett viktigt undermål med det här projektet Snabba skrivregler, att nå ut till fler och försöka sprida den här gratis till befolkningen i stort. Det här är ju som sagt en bok då som vänder sig till, ja men inte riktigt Språkrådets typiska målgrupp. Så att hur har du anpassat ja, dina egna texter, alltså de här rekommendationerna som finns i snabba skrivregler. Hur har du jobbat med språket där när det kanske inte är den som mottar rådet, inte är en språkkonsult eller en journalist eller en språkvårdare på en annan myndighet? Jo, men det har varit lite av en svår avvägning. För den här boken ska ju appellera till skoleleverna och verka trevlig att läsa för dem samtidigt som vi inte vill skrämma bort vuxenläsare. Så det har blivit lite av en kompromiss att verkligen försökt följa lättläsnormer, hur man skriver begripligt, grammatik och när det ordval och så, förenklat väldigt mycket. Och försökt hitta också lite roliga exempel, exempel från skolans värld, men ändå hålla en tillräckligt neutral ton, för att den också ska fungera för vuxna läsare. För många av de som lyssnar på den här podden så tror jag att Svenska skrivregler, som ju då kom senaste upplagan 2017, är lite av en bibel. Jag tror att det är ganska många som har den på ett, liksom har ett vältummat exemplar någonstans i en bokhylla eller i en hög på skrivbordet. När kan det bli dags för en ny upplaga av den? Det ska nog kunna komma ut någon ny upplaga inom de närmaste tre åren eller så. Men det finns inget riktigt bestämt idag och i, i vilken form den i så fall skulle ges ut. Om det är digitalt i första hand eller bara. Eller om det också blir någon tryckt version. Så vi får se. Och Snabba skrivregler, om man har lyssnat på det här avsnittet och tänker den här boken vill jag lägga vantarna på, hur hittar man den då? På isof.se, vår webbplats, kan man då hitta den och beställa den ganska billigt eller så kan man ladda ner den gratis eh, som pdf också därifrån. Säga, tack så mycket Ola Karlsson. Tack, själv. Tack till dig som lyssnat. Prenumerera gärna på Språktidningens podd i din poddspelare och följ oss i sociala medier så att du inte missar något avsnitt. Vi finns på Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn och Threads. Tack så mycket och på återhörande.